Men sen startar en ny process där Håkan tillsammans med riksdagsgruppen ska utse olika talesperson. Tack så mycket för att du kom till Agenda. Tack. Då förflyttar jag mig till två personer. Åh, herregud. Det är sånt där som inte får hända i sändningar. Så där ja, jag stod i alla fall på benen. Välkomna Lena Melin, Mats Knutsson. Då förflyttar jag mig till två personer. Åh, herregud. Det är sånt där som inte får hända i sändningar.